Mellanmål! Jag kommer just från skolan. Ost och skinka. Hej alla mina söta små pussgurkor. Idag så är jag tillbaka med en ny video. Och idag så tänkte jag, jag har sett andra YouTubers göra The Food Tag. Så varför inte göra den själv tänkte jag. Eftersom att jag älskar mat så jättemycket. Så vi börjar. Det första jag tänkte börja med är att berätta mina tre allra favoritmaträtter. Nummer ett är tacos. Och tacos vet jag att jättemånga tycker om. Och jag tycker om tacos bara för att det är tacos. Och vi brukar laga tacos ganska ofta hemma. Men jag tröttnar aldrig på det för att det är min favoritmat. Och man tröttnar inte på sin favoritmat om man älskar den så mycket som jag älskar tacos. Och vissa säger ju faktiskt att tacos är skräpmat. Vad tänker ni med? Det är ju bara lite bröd som är ohälsosamt. Resten är paprika och tomat och bara grönsaker och hälsosamt. Så nu får ni vara tyst, ni som hatar tacos och ni som säger att det är skräpmat. För att jag älskar det och det är inte skräpmat och ni är bara konstiga. Men inte ni de mina pussgurkor, bara så ni vet. Nummer två är pizza. Jag älskar pizza för att pizza är pizza och pizza är pizza. Och det är så gott. Och jag äter ganska ofta pizza som inte hemma. Men ganska ofta lagar vi också pizza hemma. Hemlagar pizza alltså. Och då brukar vi göra så att man får laga sin egen. Och min favoritpizza är skinka och ananas med extra mycket oregano. Så alltid när jag kommer till någon sån här restaurang eller någonting och beställer pizza så säger jag att de ska sätta extra mycket oregano för att jag älskar det. På tal om pizza så tänkte jag att pizza i skolan. Till och med pizza i skolan tycker jag om. Jag hatar skolmat men jag älskar skolans pizza och det får vi typ en gång om året. Alltså på riktigt kök såna. Kan inte ni göra lite bättre? En gång om året, det funkar ju inte så. Jag tycker inte om skolmat på grund av att det är så himla billigt. Alltså, det skulle vara okej om det skulle vara så billigt. Men det är för billigt. Alltså, man klarar inte sig på för billig skolmat. För att man kan som inte äta det. Och då blir man som vrålhunglig när man kommer hem. Nummer tre av mina favoritmaträtter är någonting som jag hatar förr. Men nu älskar jag det. Det är sushi! Förlåt om jag smaskar, men ni får leva med det. Jag hatar sushi förr, men jag tvingar i mig det och börjar älska det. Så ni som hatar sushi, bara ät och ät. Jag vet att vissa inte tycker om fisk och vissa inte tycker om sjögräs. Men bara ät det några gånger och försök tycka om det så kommer ni kommer älska det när ni har lärt er hur gott det är. Så snälla bara. Bara försök. Så jag tänkte ge er ett tips med mellanmål. För när man har kommit hem från skolan så är man ju jätteofta jättehungrig och man vill ha mellanmål. Och så går man till köket och ser det finns ingenting här. För man ser bara en massa soja och ketchup och sånt. Men då har jag ett jättebra hack åt dig. För det är jättebra, det är som ett mellanmål. Om man är lite sötsugen kan man ta det för att det är lite sött. Och man blir mätt på det. Så, russin är din bästa vän när du är hungrig. Jag älskar körsbärstomater. Om ni har körsbärstomater hemma ska ni också ta det. Det är ett annat av mina hack. Om ni har körsbärstomater, man tänker inte på att man har det. Utan man bara säger, nej här finns ingenting och så går man iväg. Så, men alltså det är så gott och man har oftast det hemma. Så om ni har det nu hemma så ska ni ta och äta det för att man blir mätt och det är så gott. Och ni ska testa det för att jag älskar det.
Så det var mina mellanmålshack. Mm. Hoppas ni har tyckt om den här videon. Och förresten, tack igen för alla jättefina kommentarer. Och tack Ellen, för att jag har sett att du har skickat en massa som flera gånger och jag blir jätteglad. Så tack Ellen och ni andra. Och förresten, jag tänkte också ge er ett litet tips. Ni ska aldrig på riktigt ge bort eller lösenord eller lämna er telefon eller dator framme olåst, för att det är jätteriskigt. Det är som, vem som helst kan komma och ta det och man vet inte, även om man litar på någon, man kanske inte, ni ska bara inte göra det, bara så ni vet. Men tack jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Hoppas ni ger en tumme upp och kommenterar, och ni kan också dela. Så syns vi i nästa video. Hej då mina söta små söta pusskurkar.